Är du med? Nu så ska jag visa hur man kan jobba i iMovie. Jag har spelat in en film tillsammans med hjälp av Gunnar för att visa lite grann i Cubase-programmet. Jag trycker nu på iMovie här. Och då så får jag fram de filmer som jag har. Här uppe, det är den vi ska använda nu. I varje fall delar av den. Om jag nu trycker på den här så ser ni att det blir gult runt omkring den. Och trycker jag på pilen där så kommer den att åka ner här på, vi kan kalla det för skrivbordet eller någonting då. Jag kan ta hela filmen, men jag kan också göra som så att jag, ser ni, jag så att säga, jag väljer vissa scener jag vill ha med genom att dra så här. Fram och tillbaka. Eller från andra hållet då naturligtvis. Så här. Om jag vill ha den kortare. Okej. Nu gör jag som så bara för att jag tycker det är så kul. Så att jag tar med hela filmen ner hit. Men det kan jag ändra på sen naturligtvis. Jag trycker nu på pilen här. Puff. Så har man hela filmen här. Och nu ser ni att den här röda markören. Den ligger i slutet på filmen. Då får jag alltså dra tillbaka hela filmen så här. Och ni ser, den var jättelång. Alltså det är ingen som orkar se det här i längden. Va? I varje fall inte ni. Men däremot kommer ju eleverna att göra det sen. För det här var ju så fruktansvärt bra gjort. Och tydligt och så där. Och nu ser ni vad lång den är. Herregud. Men nu är jag början här. Om jag trycker här nu så spelar den upp. Presentera musikprogrammet Cubase. Basic som man säger, ja. Grunden. Här ser ni. För er. Så långt är det ju jättelätt. Men nu kommer det fiffiga i det här programmet. Titta nu, jag trycker på frågetecknet här uppe. Kolla nu ska vi se. Puff! Så står det massa med hjälpruter här runt om. Som förklarar allting. Och då ser man tillbaka till projekt, tryck för att ångra och så vidare och så vidare och så vidare. Spela in ljud och sånt här. Spela in video eller bilder, utöka eller komprimera bla bla bla. Så här är jättebra som hjälpmedel. Så när man är inne i själva projektet så kan man ju trycka på och se, vänta hur gör jag det här? Här nere så står det mer hjälp. Och om jag trycker på den så ser ni att någonting händer där. Och då är det att jag kan skapa ett nytt projekt bland annat och sånt här. Det visar massa olika saker. Jag trycker på nej, det gör jag inte alls. Jag trycker på Movie Hjälp här. Så ser ni att här så står det skapa ett projekt. Och då kan jag trycka där. Och så har jag massor med undermenyer här. Jag kan ta och skapa en trailer och så vidare. Det här är guld värt. Här är programmet jättebra måste jag säga. Klart och tydligt. Typiskt Mac. Okej. Om vi nu tittar på det här jag har spelat in här så hör ni min vackra röst. Som ni ser här så har jag en ikon som och det är ju fantastiskt va? Den här versionen nu trycker jag där på den här ljudvågen. Och det är ett mycket bra program. Och då ser inte jag ljudvågorna längre. Ser ni det? Det nu är de tillbaka. Ni ser det under det här blåa fältet. Okej, okay. Stopp. Vill jag spela in ljud så ser ni att det finns här en mikrofon. Och då så räknar den ner sen om jag trycker på spela in här. Så gör den det. Vi kan ju testa en gång bara på kul. Sen är 3, 2, 1. Och nu så spelar den in och så ser ni då hur pass mycket den spelar, alltså volymmässigt. Och så ser ni längre ner att det blir rött där. Jag trycker på stopp. Så. Då precis där jag är så har ni det här inspelade ljudet. Ser ni? Det här inspelade ljudet kan jag trycka på så här två gånger. Här kan jag inte alls. Jaha, förlåt. Spara. Vad det jag glömde. Så. Nu ser ni det. Trycker en gång på det så ser ni att det blir gult här. Och då kan jag ju naturligtvis göra som så att jag kan ju dra in det och dra ut det så här. Så långt som det var från början eller göra kortare. Om jag nu klickar två gånger på det så kommer det upp. Antingen kan jag radera klippet eller också kan jag dra ner volymen på det. Om jag vill.
Okej. Så att om jag nu drar tillbaka här så kommer ni att höra mig på båda ställena så att säga. Där den frågar och vad nu jag spelar den jag har och så ser ni då någonting som jag har pass förut. Mycket den spelar så ser ni volymmässigt. Det var ju rätt rörigt, eller hur? Då gör vi så här tycker jag, att jag tar det stora här, klickar på det, då ser ni att det blir gult där. Sen så bestämmer jag mig för att här till exempel så ska jag klippa. Och då ska vi se om det kommer att funka. Ibland funkar, ibland inte. Det här är alltid lite knöligt i den här för att det är så plottrigt tycker jag. Jag tar tag här och så drar jag ner. Vad bra det gick. Ta det en gång till. Ta det en gång till. Så. Där ser ni att jag fick ett klipp. Bra va? Och då är det ju som så att jag kan ju ta och göra ett klipp till här. Någonstans. Där har vi. Så nu har jag klippt, som ni ser här, en bit bara. Och så kan jag ta det här ljudspåret om vi har tur. Och flytta det. Dit fram till det här. Nu har jag fortfarande dubbelt ljud här. Men vet ni vad jag gör då? Då gör jag så här. Jag dubbelklickar på det där. Och så tar bort ljudet här på den ordinarie filmen. Om jag vill. Så. Genom att dra den fram och tillbaka. Så där. Och så kan vi lyssna då bara på den biten. Och nu så spelar den in. Och så ser ni då hur pass mycket den spelar. Alltså volymmässigt. Och så ser ni längre ner att det blir rött där. Jag trycker på stopp. Kommer upp ett sånt här. Märkte ni att där var ljudet borta från själva filmen och där låg det där. Nu kan det ju vara som så att jag tycker plötsligt att jag vill ha lite musik. Då trycker jag där på noter. Alla vet vad noter är hoppas jag. Annars får ni gå på kurs hos mig. Och så kan man ju då ta lite sånt här. Kalle lekfull kanske. Men då ska ni se något konstigt här. Jag kan lyssna på den först. Ja, det är vackert. Den tar vi. Så trycker jag på den. Puff! Så åkte den ner. Här är problemet däremot att den lägger sig över hela projektet. Och det kan jag inte korta. Jag har i varje fall inte förstått hur man gör. Men om man lyssnar nu så märker ni så här. Och nu så spelar den in. Och så ser ni. Så har jag ljud bakom här. Mycket den spelar. Väldigt vackert. Och så ser ni längre ner att det blir rött där. Jag trycker på stopp. Så. Om jag inte vill ha det här nu, då klickar jag här så att det blir gult. Och så klickar jag igen och så tar jag radera klippet. Pang, så är det borta. Bra va? Jag kan också ha någon ljudeffekt kanske. Ska vi ta att det här är bra eller att någon buar? Vi kör applåd tycker jag. Poff, nu kom den applåd där. Och det var ju då där den här röda markören står. Det var ju inte så kul av det där, så att det försöker vi flytta på då efter det vackra jag säger där. Så. Jag drar tillbaka och så lyssnar vi här. Och nu så spelar den in och så ser ni då hur pass mycket den spelar, alltså volymmässigt, och så ser ni längre ner att det blir rött där. Jag trycker på stopp. Kommer upp en Jag trycker på stopp där igen. Nu går jag tillbaka till från musik till film här igen. Nu trycker jag på den här klippet där. Och jag dubbelklickar. Och då är frågan om jag vill ha någon typ av upplösning här, eller tema. Jag vill ha tema och jag vill ha det i 2 sekunder långt. Då har jag fixat att jag ska ha tema. Vad hittar jag tema? Jo, det hittar här uppe vid det här lilla hjulet eller vad vi ska kalla det för. Och då till exempel så fick jag fram olika inställningar här. Och jag kan på Lazio då göra som så att jag trycker på nyheter till exempel. Så ska vi se vad som har hänt här inne. Nu ser ni att den där har ändrat sig lite grann i utseende.
volymmässigt. Och så ser ni längre ner att det blir rött där. Jag trycker på stopp. Kommer upp. Ja, där fick jag då så att säga en liten övergång. Jag tänkte inte göra så mycket mera nu. För att det blir för tjatigt och det blir för mycket och jag har inte tid och Gunnar får ont i armar och axlar för han står med den här kameran rakt upp nu. Va? Utan vi gör så här att jag påminner om det som är viktigast, frågetecknet här. Där får ni fram allting. En sak till. Om jag nu trycker här så ska vi se vad som händer. Titta. Nu är det så här att här står det Sonja släktforskar. Det heter ju inte det här projektet, eller hur? Jag dubbelklickar på det. Och så skriver jag då Hasses demo med Gunnar. Så, klar. Nu har jag talat om vad det här ska heta. Märker ni, de skrev demokrati till och med för att jag stavar så taskigt. Men det gör inget. Så nästa gång när ni kommer här till iMovie så trycker ni bara här. Så kommer den filmen fram som ni har jobbat med. Bra. Nu går vi tillbaka. Och så tackar jag för mig. Hej då.